Idag ska vi prata börsturbulens och portföljrotation. Det har ju varit den mest turbulenta börs- och makroekonomiska veckan på väldigt länge. Ja, det har väl troligtvis skrivits historia med allt vad som skett. Så hur gjorde jag då? Det tänkte jag berätta om nu. Ja, för att förstå hur jag har agerat och varför så bör man förstå hur korkad jag kände mig 2022 när jag satt stilla i båten och trodde att allting skulle ordna sig. Det var ett år som jag fortfarande återhämtar mig ifrån, där generalfelet helt enkelt var att ligga kvar investerad utan att agera. Så att, vad är medicinen för det då? Ja, det är väl att lära sig av sina misstag och ta det säkra för det osäkra. Och hur jag då kan ligga plus 6,3% i år mot Stockholm PI på minus 9,4%. En del i det beror på portföljrotation som jag var väldigt tidig på. Ja, måndagen den 7 april så tog jag beslutet att tömma portföljen från alla mina innehav som hade ett USA-beroende. Och att återinvestera det i bolag som inte är USA-beroende. Allting gick ner och min tanke var väl att det som återhämtar sig är det som marknaden inser inte har samma påverkan av det som sker med tariffen. Magkänsla och erfarenhet från 2022 var det som gjorde att jag tog beslutet. Ja, vad betyder det här ur ett bevaknings- och portföljperspektiv? Sedana har jag släppt sedan tidigare, vilket jag har berättat om i ett klipp. Jag har även nu släppt bevakning på Biovica, helt USA-beroende, kapitalbehov och därmed alldeles för stor osäkerhet. Jag har sålt av allt i Sensime som jag beskrev, men jag behåller bevakningen för att bolaget är tillräckligt intressant för att jag ska tro på att det här kan ordna upp sig. Men beslutet var mer makroekonomiskt. Det finns fonder och så vidare som troligtvis kan påverka kursen negativt, var min tanke. Så att därmed blir jag avvaktande och skyddar kapitalet. Smart High-Tech har inte så mycket med USA-situationen att göra. Den har mer att göra med att jag tror att det kommer ta tid innan vi ser volymproduktion. Så att jag fortsätter att bevaka, men jag ligger inte investerad. Swedencare är jag livstidsägare i, men jag har gråmarkerat den för att jag har säkrat hem en del kapital och omplacerat. Jag tror på Swedencare, men de är ju också helt beroende av dollarkurs och försäljning i USA och köpkraft. Och där tänker jag också att det finns risk att institutionella investerare plockar ur sitt kapital. Men det vore synd, för att jag tror att bolaget kommer klara det här ganska bra. Det är ju ändå ett kundsegment som inte är så påverkat av makroekonomiska faktorer. Det innebär också att jag har ökat mitt innehav i fyra bolag. Intellego, Physitrack, SmartEye och Acconeer. Så det är vad konsekvensen är av den här portföljrotationen som jag då genomför. Ja, för de följare som historiskt sett har bidragit med en frivillig swish så har jag ju skapat en Discord-kanal där man i realtid kan följa mina omplaceringar och mina tankar kring vad som händer i den här makroekonomiska världen. Och det har ju varit fantastiskt fint, för många av er har ju också varit engagerade i den dialogen och delat era spaningar. Men jag bestämde mig också för att skriva ett extra nyhetsbrev i mitten på veckan kring hur jag tänkte och hur jag hade agerat på händelserna i världen. Och det här utskicket handlar väldigt mycket om hur förtroendet för USA ur ett finansiellt perspektiv har urholkats över i princip en natt. Och att den långvariga skadan är enorm. Så har ni inte läst det här, ni som lyssnar på det här, så förklarar det också min portföljrotation utifrån ett makroekonomiskt perspektiv.
och varför jag har agerat som jag har gjort. Ja, genom LinkedIn så har jag också kontakt med en del internationella investerare och då har jag även postat en artikel på LinkedIn med en engelsk översättning av det nyhetsbrevet. Så as the world changes so does my portfolio. Så för ni som lyssnar på det här och inte är svenskspråkiga så finns det också att ta del av. Ja, med en mer regional strategi så känner jag redan att jag sover bättre om natten. Jag gillar att vara investerad. Jag är lite mer likvid än vad jag har varit på länge för att fånga ytterligare dippar. För jag tror att det kommer vara turbulent, eller det tror väl alla. Och då finns det kanske chans att fylla på ytterligare i de innehav man tror på. Men om jag jämför magkänslan före och efter jag gjorde den här portföljrotationen så sov jag mycket bättre efter att ha gjort den. Så man lär sig mycket, men att följa den där magkänslan och tro ännu mer på mig själv i det jag observerar har också varit en viktig lärdom under den här veckan. Och det jag också gör nu det är att jag har börjat leta efter bolag med en helt annan profil än vad jag har haft i portföljen innan. Europeisk produktion känns långsiktigt säkert. Fastighetsbolag i Europa med industrifastigheter ämnat för Europa. Ja, jag har börjat sondera terrängen inom områden som känns tryggare och där man eventuellt kan hitta undervärderade europeiska bolag som kommer att vinna på den här regionaliseringen. Och det hoppas jag då att kunna återkomma till längre fram beroende på vad jag finner. Ja, och som ni har sett skymta i bild så får jag väl ta av med den här New York-tröjan. Och så sätter jag på mig golftröjan och så åker jag och spelar golf i påsk. Så att det där handikappet hålls vid liv. Jag är riktigt dålig golfare men det är ganska kul ändå.